Thank you. god morgon, gott folk. Nu ska vi ut på utflykt här i Kazakstan. Vi är på en bensinmack här någonstans. Någonstans i Kazakstan. Och jag köpte lite snacks. Faktiskt. Lite iced tea. Köpte iced tea. Och en glass. Så. Ja. Häng med på en dag i Kazakstan. Första intrycket av Kazakstan kan man nästan säga. Vi ska åka till Centralasiens svar på Grand Canyon. Vi ska åka till lite sjöar. Och så kan man rida häst om man vill. Så är lite allt möjligt. Men nu har vi köpt en glass. Vi börjar med dagen med en glass. Så häng med på en... Vi får se vad som händer. Som heter The Black Canyon. Ja. Här har vi The Black Canyon i Kazakstan. Vad är Kazakstan känd för? Jag vet inte. Jag vågar inte säga riktigt det, va? För mig, vad är det känd för? Ja, det är en viss karaktär som är som förlöjliga Kazakstan lite. Men han visar inte det här eller vad? Riktigt nice. Här har vi gruppen The Gang. Ja, lite blandad kompott. En engelsman tror jag. Eller några amerikanare. Och sen lite kazakstanier. This is weighted towards Ja, då har vi kommit till nästa anhalt. Kosei Lake heter det. Ja. Se vad vi gör här. Ska man ha sjö? Här kan man köpa lite frulle. Var hungrig, regnkläder. Ja. Hästmjölk kan man nog köpa här också. Hästglass kanske. Ja, här kan man, bli fotograferad med traditionella folkdräkter från Kazakstan. Någon sån här stor uggla eller vad det är? Nej, inte uggla. Det är någon annan fågel. Ön kanske? Men här har vi
Kolsay Lake. Man kan ju vandra här också. Sätt några vandrare. Man kan rida häst också. Mycket man kan göra. Man kan skjuta pilbågar här nere också. Man har alla möjliga aktiviteter om ni är här i trakterna. Det är bara komma till Kazakstan. Åka till Kolsay Lake. Så kan ni göra allt möjligt. Eller så gör ni bara så jag. Jag är här en timme och tar ett kort och åker härifrån. Ja, det går också. Men nu kommer hästarna. Får inte missa hästarna. Action! Händer lite. Så här. Här kan man skjuta pilbågar. Och man kan testa sin styrka med Mike Tyson här. Ja. Kanske vi ska göra. Ser vi. Men vi fortsätter vår vandring här. Ja, om man vill gå runt den här leken, Kolsay Lake, är det 7,5 kilometer. Kan vara trevligt. Om man vill göra, om man har tid. Det bästa är ju att hyra en bil och köra till bästa ställena. Om jag kommer tillbaka ska jag definitivt hyra bil och åka runt. Ta mer tid. American accent. Oh, yeah, yeah. Okay. Ja, här har vi vår tour guide. Say your name. My name is Irade. Nice to meet you. Yeah. And, hon är också min fotograf, så vi ska ta ett kort nu. Yeah, take a photo, yeah. Yeah, sure. I'm gonna take it with you. This is the lake. It is really cold and turquoise color. It's fresh air. And then the water comes from the mountain. It is really cold because even in the summer, even it's really really hot, it's 10 Celsius. 10 Celsius? Yeah, degree. Wow. Yeah. And it is popular for the tree and for the lake. Mm. Actually, this is a river, in 2009, it was in government protection, and also it became the river because of the earthquake. It was 100 years ago. It was the earthquake, and then actually it was just a spot, and then they blocked the mountain, and it became lake. Mm. Yeah. And in Kayende, you can see also trees that grows under the sea. Mm. Yeah. It's really unusual. Yeah. Cool. Yeah. Ja, ni hörde vad hon sa. Vi fick lite information om sjön här. Och om vi kollar hitåt. Ja, här bortåt har vi Kina igen. Kina förföljer mig lite, känns det som. Vietnam var Kina. Laos var Kina. I Nepal var det också lite Kina. Ja. Men väldigt nice. För en liten picknick eller campingtur i Kazakstan. Men det är ungefär 4 timmar från Almaty det här.
Så det är ganska långt bort. Om man bara ska åka hit för en liten picknick, tänker jag. Men för en liten semester kanske. Dags för lite gammal rysk bil. Is it a good car? Yeah. Yeah. This is where you say, oh, Mary's and stuff. Yes, yes. It's wow. The Russians are quite small, right? Bare bones. Dags för att ta oss till Lake Handy. Vi har kommit halvvägs. Först gick en av de här minibussarna sönder. Den här ryska fordonen. För vi hoppade in i en med buss. Och nu väntar vi på en ytterligare sån här liten rysk minibuss. Som ska ta oss till Lake Candy. Ska vara någon där, ja. Det blir spännande. Ja, man är inte helt ensam här, om man säger så. Alla ska stå på den platån också. Man kan ju bara stå här. Helt själv. Eller så sover man bland alla de andra. Men den här sjön är gjord av, eller är på grund av en jordbävning som hände 1911. Det var ingen sjö här innan. Det är därför ni ser träden är så. 1911 så var det en jordbävning i Kazakstan som skapade den här sjön. Lite fakta. Yay! You can say Ush Mountain, yeah? In Kazakh, Ush Mountain, yeah? Ush? Ush Mountain. Okay. Yeah, but, or 4,000, 30 Mountain, yeah. Oh. Yes. It's 4,000, yeah, okay. 30 Mountain, and 3,000 is Ush Mountain, yeah? You can explain it like if they don't understand. Alright. Or if you reach there, they will show you. Okay. Oh,
Ja, das dann. Komm mit, mach's dann. Mach's dann. Ja, hau du mir mal, heidi. Mach an, okay, gell. Kass mir sie. Hau doch so rieder, hästar. Gell, bra. Ja, det har man inte gjort på många herras år. Oh, Islas har så ridit. Ja, det går nog bra. Ja, då på nästa då. Det går, ja. You loving it? Yeah. I don't know what's going on, but I think my horse is following your horse, so a horse. Uh-oh, Jesus. How are you doing? Hello. You're so beautiful. You're so beautiful. You speak English very well. Thank you. Hello. Hello. You're alright. Hey. Keep that. Oh. Vi har en hästförare som tur är. Ja. Mm-mm.